Kör! Oj! Nej! Jag sparkade i foten. Nej! Yes! Tunne. Hej. Hej dig. Lyssnar. Okej. Ja, okej. Ja, jag tror. Ja. Okej, första halvlek slut. Ja. Jag ska sprinta dig. Det var snyggt. Alltså först bollen går upp till mig så tänkte jag sprinta. Nej. Ja, passar min kompis. Jag passar min andra kompis. Nej, han passar fel. Så passar Gustavs kompis Henry igen. Nej, det är lugnt. 6-3. Okej. Åh, han tackar inte. Varför säger du aldrig om mig? Nej. Jag hann skjuta. Okej.
Vad är det? 7-4? Men, det är som där. Men, då var den här videon slut. Så ni får gilla och prenumerera om ni vill. Och det är bra för oss. Och skriv gärna. Och kolla i kameran. Ska du prata i kameran? Jo, hörni, jag tänkte säga att ni gillar och prenumerera. Och ni får gärna skriva en kommentar om ni vill att jag ska spela med pappa. Så skriv i kommentaren.